vi bara Kristoffer som avbytare? Ja, Emil kommer nu. Jaha, okay. Nu har vi 2 avbytare. Han har varit och sprungit 60 meter. Så nu har vi 2. Det är bra. Det var verkligen så här, han kommer till avspark. Okej, men det är bra. Så gjorde han verkligen det också. Nej. Den är slut, den läckte. Så den var inte så himla bra. Skulle kunna ha suttit. Bra Nils. Så är det. Vad snyggt. Bra. Bra Leo. Mycket bra. Kämpa. Kanske där nere. Bra jobb. Bra Leo. Kom igen. Bra pojkar. Jobba här med Theo. Jobba här. Jobba här. Au. Ja, visst. Slut på kanten.
Hur länge stannar du? Är det okej att hämta dig? Nu är det här. Ja, trevligt. Ja, vad kul att du Vi ses farsan. Kom igen Samuel. Vad vi ska göra nu? Det är lite aktivering. Nej, jag vet inte. Ha det bra, vi hörs igen. Ta den Theo. Sebbe. Bra på dig AIK.
AIK. Kom igen AIK. Prata och rör på er. Inte bakom. Ja, dit får du inte gå. Bra. Ja, stå där. Så. Backa lite. Där. Och det har inte varit där. Samuel. Du får med dig.
Kom igen nu! Bra jobbat! Bra jobbat! Bra Gunnar! Kom igen nu! Snacka nu AIK! Kom igen nu! Jobba hem med AIK! Bra William! Theo, hemåt jobb också. Snyggt! Bra! Vi måste hem nu!
William! Kom igen, Backar!
Samuel! Det är du, Salle. Det är bra. Ja. Kom in AIK! Snacka nu! Bra Theo! Bra Samuel! Bra Salle! Upp! Det är din Samuel, det där är din! Det där är din Samuel! Det där är din Salle! Theo, kom ihåg att snacka med kompisarna.
högre upp, högre upp. Leo, högre upp. Bra Norrviken, mycket bra spelat. Mycket vackert nu. Sätter på rumpan, titta mot Norrviken. Kom igen nu. Mycket bra. Pressa på. Jobba. Mycket bra jobbat. Bra där. Bra. Bra Viktor!
ryggen nu. Varför?